Hej, jag sitter här med Filip och vi ska prata lite om hans projekt som han har tillsammans med Jakob som vi pratade med igår. Och vad har hänt sen vi pratade med Jakob? Väldigt mycket. Vi har satt upp hela databasen. Vi har nu börjat med, för vi bygger bara själva backenden, så det är exponerat API så man kan bygga en frontend hur man vill egentligen. Vi bara förser oss med funktionerna och informationen, en JSON som vi skickar. Så nu håller vi på att implementera det. Jag sitter med matchningen just nu. Kanske inte vettigt vad applikationen handlar om. Men det handlar om att matcha flyktingar som kommer hit eller andra som är intresserade av att jobba med folk som är intresserade av att få något jobb utfört. Så kan man komma in med små jobb på så sätt. Ja. Har ni haft kul hittills? Absolut. Alltså det är så fint och bra gjort här. Så man blir så glad med kaffe och mat och lokalerna och man kan lägga sig ut så här. Helt fantastiskt. Otroligt bra organiserat. Så det är väldigt kul att vara här och alla är väldigt sociala och härliga. Så att, det är kul stämning och så. Och man lär sig mycket. Jag håller verkligen med på alla sätt och vis. Och hur funkar det att arbeta med brorsan? Med brorsan, han är duktig och på en helt annan nivå än mig. Så det är utmanande. Men samtidigt vi har samarbetat en hel del innan så vi känner varandra ganska bra och vet hur vi funkar och är väldigt duktiga på att diskutera så. Och så har ju min brorsa kanske en output som är en gång 10 jämfört med mig. Men jag tänker att jag är väldigt duktig på vissa grejer och det är kul att lära sig. Så att, det är kul att vara med. Ni kanske kompletterar varandra lite? Ja, definitivt. Och vad har ni kvar att jobba med de här sista 24 timmarna? Jag tror vi kommer göra väldigt mycket. Jag tror en stor grej nu är att få till hela matchningen. Och det är nog faktiskt inte så svårt som det kan verka. Sen så har vi bara valt att fokusera på själva backenden. Så hur mycket det blir nu, Johan och David är med och ska bygga en Android frontend. Se hur mycket det blir integrerat med oss, men kanske lite mer konceptuellt hur det kan se ut. Men vi tycker det är intressant att med backenden gör det så kan det användas lite hur som helst. Så det kommer vi fokusera på att få till. Så inte visuellt så kommer det inte bli någonting vackert kanske. Men tekniskt sett coolt. Har ni börjat jobba med pitchen nu? Nej. Vi kommer nog inte ha den bästa pitchen. Men vårt team heter Böderna Bel. Bara en sån sak. Jag tycker det räcker som pitch. Det räcker som pitch. Vi kan ställa det här. Ja. Det tycker jag låter väldigt bra. Vi får se vad det blir i slutändan. Lycka till. Tack så mycket. Hej, jag sitter här med Kevin som jobbar tillsammans med Marius som vi pratade med igår. Och vad har ni gjort sen igår kväll? Sen igår kväll? Vi har kommit fram till en idé. Har vi gjort. Vi har hunnit brainstorma lite. Jobbat på konceptutveckling. Valt teknologin vi ska använda bakom vår produkt. Det kommer vara en Meteor-app som vi kommer hooka upp till Bluemix som de har gett oss tillgång till, IBM. Typ. Det är en plattform som vi kommer använda. Så just nu håller vi fortfarande på. Vi är fortfarande ganska tidigt utvecklingsstadie av idén. Vi har en basidé men den är inte super innovativ. Så just nu håller vi på att komma på lite nya features och någonting som skapar lite bättre incitament för att folk faktiskt ska använda vår produkt. Och hur funkar ert teamwork just nu? Teamworket är bra. Vi har vi är faktiskt bara 3 personer i gruppen. Vi borde varit fler. Vi hade igår när vi hade workshopen var vi 10 personer totalt som hade samlats kring samma problem och vi hade samma product owner. Sen så kom ju den svåra uppgiften att dela upp de 10 personerna i 2 grupper. Och man vill ju alltid jobba typ med de bästa typ. Så det blev väl så här, vi typ snackade om det typ 2 timmar och så det ledde typ ingen vart. Så men det slutade med att vi att jag hamnade med 2 killar och så hamnade en annan
resten i en grupp. Alltså de är typ 7 pers. Men det funkar bra. Vi har alla vi behöver för att kunna utveckla en sån här idé. Jag är själv frontend-utvecklare. Vi har en backend-utvecklare och en som jobbar med konceptutveckling. Typ. Det funkar bra. Och hur trivs du på eventet just nu? Jättebra. Jag älskar Jayways kontor. Jag har varit här en gång innan. Det är så jävla fett. Man blir så sjukt motiverad och inspirerad bara att vistas här i lokalerna. Och annars tycker jag det är sjukt bra uppstyrt med käk och det finns väldigt mycket hjälp. Det är alltid folk som går omkring och som hjälper till när man behöver det. Och ja, väldigt bra uppstyrt hackathon faktiskt. Jag har varit på många hackathons. Det här är mitt 5:e eller 6:e och det här är bland de bästa jag varit på. Så väldigt bra uppstyrt. Och vad har ni kvar att göra de här sista 24 timmarna ungefär? Komma på vad det faktiskt är vi vill göra lite mer exakt och försöka komma på en mer specifik idé typ som vi kommer utveckla och spika alla features och sånt som vi vill ha med i produkten och sen faktiskt börja koda en teknisk demo som vi kan visa imorgon på presentationen typ. Härligt. Och sist men inte minst, jag frågade Marius igår varför ert lag är bäst och kommer vinna. Därför att vi jobbar med en sjukt viktig fråga och det är könsdiskriminering och könsroller i allmänhet. Och jag tror att det är väldigt viktigt för att vi har otroligt mycket problem i samhället idag, väldigt stora problem som problemen och sånt. Och jag tror att innan vi kan lösa dem ordentligt så måste vi ta itu med könsdiskrimineringen och sånt först. Så det är därför. Mm. Tack så jättemycket. På fältet och kollar på programmerarna. Om man bara går här på kanten så ser man ett gäng programmerare. Vi måste vara tysta för dörren där är öppen. De ser ut att arbeta hårt och mycket flitigt. Tillbaka till studion.